Nästa steg det blir att klippa ut metallbitarna. Kolla ungefär hur stora bitar jag behöver. Sådär. Då kan jag klippa till en sån stor bit ungefär. Och så sen utav plasten. Och kan jag göra två stycken såna där stora bitar. Där. Och både metallen och plasten kan jag klippa i bänkplåtsaxeln. Då ställer jag in den sådär. Så håller jag fast. Öppnar upp. Och så klipper jag. Så, det är mitt. Nu ska jag klippa plastbiten också. Så, sätter dem längst in sådär. Sätter tummen när jag klipper. Så, en plastbit. Och en plastbit till. Så, nu har jag mina bitar.